Det är dags. Äntligen. Orienterarnas Champions League. Det är dags för 10 mila! Woohoo! Ja, det är som sagt dags för 10 mila. Som är orienteringens version på fotbollens Champions League, kan man väl säga. Det är dags att kora världens bästa lag i både ungdomsstafetten, damstafetten och herrstafetten. 10 mila då, för er som inte har koll på vad det är för ett stafett, ni som är icke-orienterare eller nyblivna orienterare, så är det, kan man väl säga, fotbollens version på Champions League. Det är tre stafetter som är på knappt 24 timmar. Det är först en ungdomsstafett, det är en damstafett och sedan på natten till söndagen så är det en herrstafett. 10 mila har från 1946 gått i Stockholmstrakterna och även söderut om Stockholm, i Eksjö, i Perstorp i Skåne, i Finspång, Norrköping. Men den här gången så är det första gången som 10 mila går norr om Dalälven, vilket är ganska spännande upplevelse för alla som springer bara 10 mila varje år. Du kommer bli bjudet på en hel del ny typ av orienteringsteknik och fysiska förhållanden för er som ska springa 10 mila det här året. Jag kan väl nästan säga att årets 10 mila är nog en av de tuffaste 10 mila i historien faktiskt. Som sagt, det är tre olika stafetter. Det är först en ungdomsstafett på fyra sträckor med ungdomar upp till 16 år med både killar och tjejer som är på lördag förmiddag. Sedan på lördag eftermiddag så är det en damstafett. Och sen klockan 8:30 på lördag kvällen så börjar den stora, den riktiga tävlingen 10 mila som består av 10 sträckor. Varav en som är riktigt legendarisk som kallas för Långa natten. Den älskade hatobjektet kan man väl nästan säga. Och sedan för herrstafetten så går de i mål sen klockan 7 på morgonen. Då kommer ha tre klasser korat sina vinnare. Och jag kommer hjälpa er och guida er lite hur ni behöver tänka och förbereda er inför kommande 10 mila. För det är ju lite annorlunda än vanligt. Årets 10 mila då går ju på Lugnet Arena i Falun. Hemmaplan för mig. Arenan på 10 mila är ju skidstadion som har varit på skid-VM bland annat. Det är en bra område för att skapa en fin publikkänsla, så här wow-känsla för en publik och för en orienterare. Men terrängen här uppe i Falun, det är ju typisk Dalarna-terräng kan man säga. Det vill säga att det är ganska öppen orientering, öppen terräng, ganska kuperat och lite stenig underlag. Med lite inslag av skidspår som är från alla skidspår på världscup och motionärspår med mera. Det finns mycket mountainbike-spår som går så serpentiner genom hela skogen. Och går även in i ett militärområde med mycket skyttvärnar och mycket nya gropar och spränghål, skyttevallar med mera. Som gör att det varierar otroligt mycket till vilket område man hamnar. För nära arenan så är det jättekuperat, men det är även rätt så fint löpt med mycket skidspår, stigar och öppna ängar. Medan när man lämnar själva arenaområdet så kommer man in i ett fint dalaområde som är jättefint och lättlöpt längs sluttningarna. Sedan när man kommer vägen lite söderut så kommer man in i det här militärområdet med mycket nya stigar, med skyttebärnar, öppna skyttevallar med mera. Så det är tre olika typer av terräng som man behöver behärska sig inför 10 mila. Lite summa summarum just med de här tre områdena är att verkligen att det är, man kan lätt virra bort sig att man kanske följer fel stig eller man följer fel skyttevärn. Man hamnar i ett stenplottrigt område. Så det gäller att ha koll på riktningen verkligen. Och därefter hitta de här sluttningarna, hitta de stråken som går längs höjderna som rådjur, björnar, älgar, tjädrar har försökt trampa upp och så. Så då gäller det verkligen att hitta de här stråken och hitta de här tydliga punkterna som finns på kartan som är tydliga i verkligheten.
Om ni som har sprungit här lite på publiktempo på EM, vår tävling för 2 år sedan här, har ju en liten känsla på hur kartan är ritad och hur man bör orientera. Så en liten taktik för er som ska springa, det är att just att starten är ju i själva hoppbacken i på den här plana ytan av hoppbacken. Sen kommer man springa runt själva arenan och sen komma upp för sprintbacken som är på skidtävlingarna. Upp för den och där är startpunkten. Jag tror inte att backen slutar där. Det fortsätter ju. Det är ju bara början av mördarbacken. Så det gäller verkligen att ta det med nytta salt när starten går för er. När ni ska ut och springa. Att inte dra på mjölksyran det första ni gör. För då kommer det bli tunga kilometer. Både för ungdomar, damer och herrar. Så det gäller verkligen att ta det lugnt. Liksom, joggen, ja, jag kan inte jogga, men lugnt tävlingstempo. Och medan det är tufft, kolla kartan. Vart ni ska springa. Du kan hitta då i så fall ryggar med samma stråk. För det kommer vara ganska öppet för att kunna få en bra översikt på hur de andra orienterar. De tycker jag ni ska utnyttja ryggarna när ni väl kommer. För det är ju tillåtet på stafett som sagt. Men det gäller verkligen att kunna orientera själv. Att inte bara ta en valfri rygg och bara, ja men det där är typ min riktning. Så följer jag efter det. För då kan bommarna komma ganska snabbt. Så fort man inte har koll på varken kompassen eller kartan. Då tycker jag att man ska tänka på säkerheten före YOLO. Ja, jag kanske sa det ganska töntigt. Men så en sak till så tycker jag att ni ska tänka på när det är dags för 10 mila. Det är att njuta verkligen. För som sagt, första gången det går norr om Dalälven. Vem vet när det kommer komma upp i det här området nästa gång. Det kanske dröjer. Ja, 75 år till innan det är dags för nästa gång. Vi får helt enkelt se när 10 mila kommer hit igen. Så passa på och njut. Det kommer jag göra fast jag är funktionär. Och nu också kommer jag ta en topplista på både ungdom, dam och herrstafetten. Jag kommer ta topp 5 på ungdomsstafetten. Jag kommer ta topp 10 på damstafetten. Och topp 10 på herrstafetten. Varför jag bara tar topp 5, det är som jag hade förra året i min 10 mila förberedelse. Det är för att det är så otroligt svårt att ha koll på alla ungdomar och vilka sträckor de ska springa. Hur klubbarna tänker, om de ska satsa helt eller om de ska bara satsa på bredd. Så att jag känner att topp 5, känner att det kan jag hantera. Men då börjar jag först med ungdomsstafetten. Där jag sätter på en femte plats. Det är min före detta klubb från Huskvarna som känner att de har riktiga starka damer. Som verkligen kan hålla en hög kvalitet. Och sen har de unga snabba killar också som verkligen kan få till när det väl behövs. IK Hakarspojkarna. På en femte plats så kommer jag sätta ett finskt lag som sprang riktigt bra förra året. De blev 3:a. Och det är en klubb som alltid har funnits där uppe i ungdomsstafetten och även i damstafetten. Det är Torun Sunnestajat från Finland. På en tredje plats sätter jag en norsk klubb. En riktigt fin ungdomsverksamhet. Och jag ska sluta snacka norska, för det kan inte jag. Men det är en klubb som har alltid funnits där med många ungdomslag. Och de gör ju så vad jag har hört rykten om, att de har ett topplag och sen så kör de jämna lag därefter. Och det är Konnerud. Och på en andra plats sätter jag en dalaklubb som är medarrangörer. Men ungdomarna har inte varit här så mycket. Och har inte sån stor fördel, vad jag har förstått. Och jag tror att de kommer sätta bästa laget. Och med en vass svensk löpare på siststräckan så känns det som att det här, om de är med på tre sträckan, efter tre sträckor, så har de en chans, men inte hela vägen. Och det är Viktor Svensk och Stora Tuna OK. Men på första plats sätter jag dem som vann förra året. Och det känns ganska tryggt att ha den här klubben att ha som vinnare. Med en otrolig bredd på sin ungdomsverksamhet. Oslo-laget Nydalen. Då går vi över till damerna. Och på en tionde plats sätter jag Tammerfors-laget som nu har en liten, ja, miljonär eller vad man ska säga. De har fått mycket pengar under den här säsongen och lyckats värva in många löpare. Men på damsidan så har de inte värvat så mycket löpare än vad de gjort på herrsidan. Men de har
formstark Svetlana Mironova. Och om hon springer sista sträckan så klarar hon väl topp 10. Men det övriga laget måste visa att de är bra stafettlöpare. Och det är Kåve. 9:e plats sätter jag ett lag som kommer bli riktigt spännande att följa upp faktiskt med formstarka finskor kombinerat med formstarka svenskor. Med både juniorer och seniorer som kommer slåss här och även en dansk landslagslöperska som verkligen, ja, även franskt har man med i laget. Och det är IFK Göteborg. Om jag ska vara ärlig så tror jag att laget kommer se ut Anna Näri, Isa Basé, Elin Pettersson, Erika Pettersson och Mie Trane Ödum. Det skulle jag sätta som ett första lag, men vi får helt enkelt se. På en åttonde plats sätter jag ett lag som verkligen visat bra form den här säsongen på Swedish League och SM-tävlingarna och även stafetter. Kombinerat med rutinerade äldre löperskor med unga, respektlösa tjejer som visar vad de går för. Det är OK Rio med löpare som Tilda Johansson, Nadja Wolinska, Mira Karlsson. På en sjunde plats sätter vi de som har inte visat så mycket toppform den här säsongen på internationella tävlingar. Men stafetter känns som att det här kan vara en trygghet med dem. Med Hanna Hanschikova, Josefin Engström, Sara Eskilsson, Vinogradova, om hon springer kvar för Alfta. Ja, ni hör nu. Alfta Ösa sätter jag på en sjunde plats. På en sjätte plats sätter jag ett lag som man kan räkna bort, som inte syns mycket internationellt förrän det är på 10 mil av Jukkola. Det är då de syns och det är då de presterar så bra. Men individuellt så springer de endast världscupstävlingar, eventuellt finska mästerskapen och sånt. Och det är Jonsö-klubben, Kalaman Rasti. På en femte plats så har vi ett lag som, ja, de har många tjejer som kan slås in i ett första lag, men det är lite frågetecken på vilka som kommer springa och hur deras former är. Jag vet att de har en formstark sistriktslöperska och en formstark förstriktslöperska, men de övriga tre mittemellan känns lite risky. Och det är IFK Lidingö. På en fjärde plats, de som ramlar precis utanför pallen, sätter jag ett Stockholmslag som egentligen visar en bra stafettsäsong det här året. Men jag tror det blir lite för tufft för dem i de här skogarna just fysiskt. Just tekniskt så är de ju livsfarliga och bra på korta distanser. Men nej, det kan bli lite tufft för dem här. Och det är Jäla IF. De har ju bra löpare med Signe Klinting, Caroline Olsson, Elsa Jansson, Inga Myhre. Ja, you name it. De har några bra löperskor som finns där uppe i toppen på individuella tävlingar, men när det kommer till 10 mil, det kan bli tufft för dem. Men här så kommer jag sätta på en tredje plats en skräll kanske för er, och det är Nydalens SK. De blev 16 förra året och de har ju fyra löpare innan som, ja, de är stabila stafettlöperskor som ligger där runt 25-30. Men jag tror att med deras fysiska förhållanden så kan de här klara sig bra för att sedan släppa ut Hausken på sista sträckan. Och om jag ska vara ärlig så tror jag att hon blir sträcksnabbast på 10 mila sista sträckan i år. Hon känns livsfarlig den här säsongen, trots att hon började närma sig 37 om jag inte minns fel. Och en tredje plats känns riktigt bra för dem och det ska de vara suveränt nöjda med om de kommer topp 10. Men en tredje, till och med en tredje plats tror jag faktiskt. På en andra plats sätter jag de som blir bästa norska lag. Och de har ju många internationella löpare och de har ju en sån verksamhet som satsar verkligen på att vinna stafetterna först och främst. 25-manna, Jukkola och 10-mila. Det är deras stora visioner. Medan individuella så är det ju mera världscupslöpare. Så då kanske de har lite tufft att visa sig då. Men ja, det ska bli spännande att se hur det går, men jag tror att de kommer ganska bra faktiskt. De har väl förberett sig med bra tränare i Halden som har en riktigt bra kunskap om Falenskogen. Och det är Halden Ski Club som jag sätter på en annan plats. Och på en första plats så kommer det någon som kommer ta sin allra första seger på 10 mila sammanhang, har jag sett faktiskt. Och det är tjejer som har visat en riktigt
stark stafettform på de här tävlingarna, den här säsongen. På sjumannastafetten. De har visat bra form på stigtomta. De visade bra form individuella tävlingar här under Swedish League och natt-SM till exempel. Och det är Göteborg Majorna. Lina Strand på en sista sträcka. Det kan bli riktigt bra faktiskt. Det kommer bli riktigt spännande. Eller om de har Judit Wyhre på sista sträckan. Då är de livsfarliga. Om de har Strand och Wyhre på de två sista. Då är det ett segerlag. Och det ska bli riktigt kul att se. Och nu är ni säkert fundersam på varför jag har inte danska laget på en Århus egentligen. Nej, det känns... Visst, de har ju kvar Ida Boback, de har Maja Alm. De har många bra löperskor som kan verkligen få till när det väl gäller. Som Josefin Lindblom som är junior. Men, nej, om jag ska vara ärlig så tror jag det blir för tufft för dem faktiskt. Jag tror de kommer sumpa ganska mycket på första sträckan. Att de kommer gå ut alldeles för hårt och sen därefter tappa hur man hand får den här negativa känslan. Så att de kommer hamna precis utanför topp 10, vad jag anser. Och då går vi över till herrarna, den stora tävlingen som många vill springa och den som man många ser fram emot att följa upp. Och det har varit riktigt svårt att få ut ett topp 10 resultat här, för jag anser att det finns 15-20 lag som finns och slåss om topp 10. Men jag känner att det här är de som kommer i alla fall ha den bästa chansen. Och lite chansningar bland de som är 10, 9, 8, 7 vad jag anser. På en tionde plats sätter jag de som blev 4 förra året om jag inte minns fel. Det är lite frågetecken hur de väl kan prestera på stafett den här säsongen. De har inte visat någon riktig toppform i stafettkänsla. Men de har varit här uppe och tränat en hel del. Men ja, det är lite frågetecken på deras storlöpare Filip Dahlgren och Fredrik Backman, vad jag anser. Så att en tionde plats för IFK Lidingö. På en nionde plats så blir det en liten utropstecken. För de har inte visat heller några stafettkänslor eller stafettform just här i Sverige. Och jag har inte sett att de har presterat så bra i Finland heller. Men det känns som att när det är stafett så får de en liten speciell känsla. Just den 10 mil också. Och jag sätter Toro Metsäkerhet på en nionde plats. På en åttonde plats. För de som hade lite otur förra året. För de tappade bort en sportstudentpinne på långa natten. Men de imponerar otroligt 2014. Och det känns som att det är ett sånt lag som kommer bli den uppkommande topplaget i Norge. Med tanke på deras nya visioner och satsning helt enkelt. Det är Lillomarka. På en sjunde plats sätter vi de som har verkligen satsat otroligt hårt för att vinna 10 mil i år. Men jag känner att det kommer de inte kunna göra. Det är fortfarande lite orutinerat värvningar som de har gjort för i år. De vet liksom inte riktigt hur... Jag vet inte riktigt hur de kan få ihop 10 löpare som har samma form just nu. Och de har ju ingen riktigt vass avslutare förutom William Lind. Men han är fortfarande lite frågetecken på vart han står. För han har inte sprungit någonting efter Swedish League i Skåne. Så att det återstår att se vad Malung och Skogsmålarna kommer stå. Men en sjunde plats. På en sjätte plats är ett lag som har visat en riktigt bra form faktiskt på stigtomtakaven och även individuella tävlingar. Men ja, de kan vara med men de kommer nog tappa på de här medelstanssträckorna. För det här kommer vara otroligt klurigt och jag tror inte de kan få till det då verkligen. Jag tror de kommer gå med bort sig där när det väl gäller, när det börjar bli det här mörka gryning och de har ingen koll vart de är. Så att Göteborg Majorna OK på en sjätte plats. På en femte plats sätter jag ett ungt lag som verkligen imponerar året för år på stafetter. Att de har inga många landslagslöpare i sitt lag. Men de som väl springer i laget är ju på gränsen till landslaget. Men de har en liten stafett satsning i den föreningen. Och det känns som att... De kommer hålla sig på samma placering som de gjorde förra året. Då de
hade en bra chans fram till 9:30 eller något sånt. Men en femte plats för Södertälje Lyckvarn kan bli riktigt bra för dem. På en fjärde plats kommer jag sätta nu det som jag tror är bästa svenska laget för i år. Och det är IFK Göteborg. Fjolårets segrare känns som att de hade lite tur förra året. Just att det var som det var på sista sträckan. Att det var bara en fjäril och så lyckades Eskil ha samma fjäril som Thierry hade då. Men det känns som att, jag vet inte hur banan ser ut nu, men om de gör en bra gaffling så tror jag inte Eskil kommer hålla samma Thierry-nivå faktiskt. Och vi som kommer prestera bra med säkra nattlöpare, men de kommer samma sak där för GMOKOs del, att på medelstansträckarna så kommer de tappa. Det är det som jag anser. Och på en tredje plats, miljonärslaget som jag nämnde på damsidan har verkligen värvat in många storlöpare nu. Det är Baptiste Rollier, det är Daniel Hubman, det är bröderna Lakanen, de har redan bröderna Sild liksom. Och de visade en bra form när de var i Stigtomta för knappt en månad sedan. Och det känns som att en andra plats kommer... Och det känns som att en tredje plats för KV kommer vara riktigt bra för dem. På en andra plats sätter vi bästa finska laget som fick stryk förra året då på spurten och blev trea då. Men i år så kommer de prestera bättre, men det är ett litet frågetecken på hur det kommer gå för dem. För de har en skada på Fabian Hertner har jag sett. Så att där försvinner en riktigt kugge för dem. Och jag tror att de som det brukar vara innanför dem, att de brukar ha struligt på de första nattsträckorna. Men ändå tampar in det. Men efter långa natten så kommer det bli tyngre och tyngre för dem. Sen på åttonde så kommer de ta igen det. Och, men de kommer inte riktigt nå det vinnande laget. Men Kalvarasti på en andra plats känns tryggt. Och på en första plats så kommer det bli återigen ett norsk seger. Nu kommer norrmännen visa att det är de som ska vinna 10 mila varje år. Och det är Hallens skiklubb. Sådär, då var mina topplistor gjorda. Nu är förberedelserna fullbordade och ni kommer få se lite sträckförslag från mig på min Facebook-sida som vanligt. Och om ni vill ha lite mer tips och sånt så är det bara att höra av er. Annars så kommer vi synas i 10 mila skogarna och på arenan. Så önskar jag lycka till och njut som sagt. Ha det, ha det!